Svensk utförsåkning hos Sven Plex Pettersson, det är ju ett begrepp faktiskt sedan årtionden. Plex var och är Ingemar Stenmarks vän och förtrogne. En gång när en annan och en grön reporter stack fram en mikrofon till en förbannad Stenmark som hade råkat köra ur, så kom svaret: det är inte lönt att förklara till den som inte begrip. Men Plex, han begriper. Här är en mycket intressant fundering tillsammans med Pernilla Wiberg. Nu Pernilla, du har vunnit i stort sett allt. Har du egentligen någonting kvar att vinna, tycker du? Jag tycker inte man har vunnit allt. Men okej, jag har nått en del av mina mål på vägen, helt klart, det kan jag säga. Men jag känner att jag har många utmaningar kvar, speciellt i fartdisciplinerna då. Skulle till exempel vilja ta en delcupseger i någon fartgrenarna i år då, det har jag som mål. Ja, det är ju en olympisk vinter dessutom. Ja, precis. Självklart. OS kommer jag att satsa mycket på i år. Eftersom VM var lite inte speciellt bra förra året, så vill jag satsa mer på OS i år. Men där tog du ändå en bronsmedalj i störtloppet, och ja, det är väl det som är så ägande. Precis. Det är väl det jag satsar på OS här nu också då. Och ja, vi får se vad det kan bli. Du åkte i störtloppet i Nagano vid ett par tillfällen förra vintern, och du kan det nu, va? Ja, vi hade två tävlingar där i fjol och jag blev 4 och 2, och det är en jättebra backe. Jag tycker verkligen ska bli kul att åka där, för att det finns allt. Det är svängigt, det är rakt, det är snabbt. En av de snabbaste störtlopp vi har åkt, och de kommer preparera underlaget så att det blir svårt, isigt, hårt, precis det som jag gillar, och så att det ska bli kul. Om man drar den slutsatsen att du ser det som en jättestor chans, är man inne på rätt spår då? Ja, helt klart. Det är ju medalj i fartgrenarna som jag vill ta då. Du tänker inte på annat sätt längre? Jag åker ju alla fyra grenar fortfarande. Ja. Men det är väl det här med fartens tjusning som drar, att de medaljerna slår lite högre faktiskt. Det gör de. Jaha, Lars-Gunnar, mera nytt från Ullevi? Nej, det står 2-0 till Bayern München fortfarande mot IFK Göteborg, samma som i paus alltså. Och ikväll skulle man egentligen tillhöra Göteborgs förorter, det vill säga Trondheim och Rosenborg, som leder med 3-0 mot Olympiakos från Grekland, härliga Norge. Besiktas leder mot Paris Saint-Germain med 2-0 i Blåvitts grupp, och Man United och Juventus har 1-1 i pausen. Det var det hela? Ja. Yeah. Jaha, och det var då vårt lilla 20-årsjubileum. Om ni håller er friska och pigga, så ses vi om 10 år igen. Visst gör vi.